Nu är det verkligen fin väder ute. Ja. Det var det jag väntade på. Ja. Vi kan sticka iväg till något strand och bada imorgon kanske. Ja. Det ska vara roligt när jag är här. Ja, här är jag. Jag tycker det är inte mycket värme i vattnet. Nej, inte detta året. Nej. Nej. Men det är ju bättre än vi har det i alla fall. Ja, där kan en aldrig bada nästan inte. Nej, det är för kallt. Det är ja. Alltid för kallt. Det är... Nej, det är synd, men så är det. Ja. Men det är ju en del vinterbadar som är... Katarina som är ifrån med Bengt. Jaså. Hennes mamma. Hon badar hela vintern. Jag håller på isen och går i och uppe. Nej, det kan jag vara utan. Ja. Nej, jag har inte badat på många år i öppna. Nej, morbror Gustav hade affären. Nej, Gustav hade den. Så då Gustav i Göteborg och handlade då. Då var pojkar där och satt och spelade kort, för du vet, det var ju inte med kunden. Nej. Så skulle han tappa upp... vad heter det? Portfölj. Nej, sirap. Och det rinner ju så sakta. Så han satte den under, vi satt och spelade kort. När han kom ut hade jag runnit över. Men de gjorde så att de fick stängtet då. Och sen bröt de upp i bräda i golvet. Så rakade de ner allt. Så jag tror aldrig att Gustav fick reda på. Nej, men han kunde väl... Tänk jag att det var mycket som var bort i stifärden. Ja, kanske fartet kanske var 200 liter i och den ut. Ja, nej, och då kan jag köpte hela tunnor. Silletunnorna och så fotogenen, det var det värsta att göra. Men skulle man nu ha... Sille, hemskt. Det luktar ju flera dagar på händerna efter det, även om man var alldeles så försiktig. Ja. Hur gammal var du när du arbetade där? Jag var väl mellan 9 och 10 första året. Och så mellan 10 och 11 var jag där. Och så sedan mellan 12 och 13 var jag i kyrkobyn i affären. Och när det inte var något att göra så ordnade jag alla knappar och sånt. Det var roligast. Det fanns allting också. Ja. Man köpa vad som helst. Vika ihop alla band. Jag menar, det fanns ju strumpbandsresor med de här hålen. Det finns det ju inte längre heller. Och så tar jag tofflorna då en stor hög uppe på vinden. Ja, jag kommer inte ihåg vad som var uppe. Jag kommer mest ihåg den där nästan som man gick ner under där det var... Och så gamla tapetrullar, jag menar de hade ju varit historiska de tapeterna idag. Allting i affären. Ja, man kunde ratta vara på affären precis som den var då, ja, bara låst upp dörren och lämnat den i. Just det. I 50 år, då hade det varit verkligen någonting att ha. Och så var det ju då kuponger och så det var ju klista in och skicka in till. Det var ju också här nere, inte i kyrkobyn, det var det över. Sen har jag gjort lite blandat emellan. Ja. Men det var ju mycket att göra här också. När det var ju... Men att det... Jag har alltid tyckt om affär, men jag kunde leva utan kunder om det gick. Jag var så trött på folk. Bara ta emot en bild där i telefonen. Ja, det skulle jag vara. Nej, jag får vara på lagret och fylla på och se till och rätta till hyllor och göra skyltfönster. Då mår jag bra. Det gillar jag. Men som sagt, vi behöver ju kunder också, annars så får jag det inte på sig. Men
Jag blir så trött på dem ibland. Så. Ja, men det blir man. Allt detta tafsande på grejer som de ändå inte ska köpa. Nej. Utan bara ska tafsa på det. Usch, jag blir så trött så jag går fram. Hon sitter och tittar på en väldigt vacker skjorta. Ja, just det. Ja, det är nog Anette, tror jag. Familjeskjorta. Afrika, ja. Afrika står det på den. Ja. Jag tog den som var närmast. Ja, just det. Mm-hmm. Har du köpt den till dig själv nu? Krill. Nej, jag tror inte. Ja, och så kommer den fram. Ja, det är trevligt. Fint så. Men du hade med den helt trav, jag tänkte att du kanske hade hittat någon svensk. Jag tittade runt, jag hittade ingenting precis. Nej. Jag vill ha. Jag hittade en bra sån här fleecejacka, men det var för allt. Det är nog mest foreigner i alla fall. Ja. Det är inte så många. Jo, på Botaniska har de, det säljer de väldigt snygga t-shirts. Ja. Ja, för de som vi har sett, då har det varit med en majstång eller Heja Sverige eller någonting sånt där. Och det kände du inte riktigt för. Nej, det var i alla fall en svensk sen den jag köpte, men det var någonting. De har mest blommor där som är botaniska. Ja, just det. Det hör till deras avdelning. Ja, det var roligt att jobba där. Det är ungefär som en Butchercardi. Ja, hon trivs väldigt bra. Men det lyser på. Och den kommer där. Var är den? Doktorn har ju olika grejer att göra. Nej, nej. Hur länge har den ett vart den nu? Det är den batteriet, det sitter batteri i den. Jaha, för att det var väl när Weidler stängde. Ja, det är alltid på det. Ja, det var en era i Göteborgs historien när den försvann. Ja. Den finns där många år. Över 100 år. Hallå? Jaha. Kände du på sig att det var hon? Ja. Var var vi? Till Linnestad, var det du? Var det du helt i någon affär? Ska vi sno oss? Ja, det kommer. Ja, då gör vi det. Hej så länge. Då ska jag... Då... Måste du åka iväg via affären? Jag ska bara åka bort och hämta de papperna. Och sen ska du åka ner till... Så jag tar bilen om jag får nycklarna. Ja, så kan och du... så kommer jag tillbaka hit igen. Så du får bilen. Så byter vi. Bara jag får de papperna så ses vi om en minut. Vi vill slänga in ja, det där. Om du sticker medan jag är ute och far. Jaha. Hej då. Om du inte sticker så får du ut från dig. Jaha, tack så mycket. Du måste äta Anette också. Ja. Det är alltid mycket i sista minuten. Ja. Det tar så lång tid den har på sig. Precis, jag måste åka till affären och handla idag och köpa en massa grejer som jag ville ha med mig och till min pappa. Det var en massa senap och vad det nu, matchesill och pepparrot, en tur med pepparrot, pastej och alla som läser starka saker. Räkost och kaviar naturligtvis. Och massa sånt. Ja. Mm. Måste jag ha med mig. Jag har en hel påse med mat till att ta med mig. Ja, men det är roligt. Ja. Det är bra. Jag bodde i New York när jag var 18 år. På Manhattan. Men då, om man ville ha svensk mat så åkte man över till Brooklyn. Ja. Och där fanns det Swedish Store som det heter då. Han hette La Jakobsen om jag inte minns fel. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Jag var faktiskt bara där en gång. Men det var en... Jo, för han hade Anders. Ja, Sola igen. Ja. Så det svenska tidningen. Min kusin. Han sa han skulle gå ner och köpa Anders. Han fick se vad som hade hänt i Amerika. För det stod mycket i den om utlandet och Amerika. Ja. Det fanns en svensk tidning, jag kommer inte ihåg vad den hette som var i Amerika. Det var en svensk som hade den i, jag tror det var i Chicago, som tryckte den. Ja, jo det vet jag. Nordstjärnan tror jag den hette. Va? Nordstjärnan. Nordstjärnan, ja. Men. Men där kunde man åka till Brooklyn och köpa svenska sådana där varor. Ja. Var du i Brooklyn någon gång, morfar? Va? Var du i Brooklyn någon gång? Jag har bott i Brooklyn ett halvår då när jag kom till Amerika. Jaså? Jag reste till min kusin dit. Till Klase. Ja.
måste ju varit lite annorlunda där också på den tiden. Ja, ja det tror jag. Nej, precis när det började att bli lite mer industri. Ja. Jag kom dit den 3 juli på kvällen. Och så var det ju 4 juli. 4 juli. Ja. Så det var en stor fest i stan också. Och jag vaknade på morgon tidigt. Tror du det var krig? Ja. Och hörde ett herrans liv skjut. Och jag tänkte, vad är det? Var har jag hamnat? Så jag klev ut till fönstret och tittade. Och då red jag cowboy och sköt i luften och bilen körde med skräp efter. Så kom min kusin. Så jag får förklara det 4 juli, sa hon, då får de härja som ni vill. Men polisen såg inte det. Ja, så. Så hon sa ju vad det var. Ja. Det var 3-4 pojkar som vi var tillsammans på Manhattan. Och de åkte över till Brooklyn. Första T-banestationen där var ett hotell där de hade en sån här simbassäng. De var över och simmade. Ja. Och så frågade de mig, ska du inte, jag har aldrig varit intresserad av att simma. Så sa de så här, ska du inte följa mig över till Brooklyn och simma? I never leave Manhattan, sa jag. Skojar jag alltid med dem. De skulle alltid över till Brooklyn. Ja. Så sedan när jag kom till Sverige så var det en Woody Allen, filmskaparen där. Det vet vem det är. Ja, modellen. Ja, det vet han. Så han myntade det alltid. När han skulle få något pris så sa han, I never leave Manhattan. Nej. Så sa jag till, jag hade en kamrat som skrev, han bodde i Los Angeles i många, många år. Han skrev om, han hade träffat alla de här, alla filmstjärnor och sånt. Det var hans jobb. Och när han kom tillbaka till Sverige så blev jag bekant med honom. Och då sa han så här, ja, du vet att det är Woody Allen, han myntade där, nej, sa jag. Det var 1948 var jag på Manhattan och då sa jag exakt samma ord. Det är inte han som har uppfunnit det, ja. Han hade så roligt åt det. Hans filmer är väldigt mycket intressanta för mig, för att det handlar bara om Manhattan. Han filmar ju bara på Manhattan. Han bodde i Brooklyn och har judiska föräldrar. Men du jobbade väl inte i Brooklyn? Ja. Du jobbade väl inte i Brooklyn? Jo, jag var på en fabrik. Var det Packard? Nej. Nej. Det var American Machine Foundry. Den låg ute alldeles ute vid älven. Mm. Så jag fick åka buss mot skolan på morgonen. Aha. Till jobbet. Och det minns jag när jag gick i spårvagnen och ner till fabriken. På gatan där. En morgon så låg det en död hund i spårkanten med. Och den dog där hela veckan. Det var aldrig någon som tog vägen. Mm. Till slut luktade det så illa sig om att det går en annan väg. Ja. Och, så jag vet aldrig om den ligger där eller hur det är. Ja.